Handen där, bra Sam! Bra, gå, gå, gå! Yes, vilken bra boll! Upp hårt! Jo, härligt! Bra Sam, bra pass! Härligt Felix, bra retur, bra pass! Bra! Du in iskas! Bra! Bra iskas! Gå! Du hinner igen i skott. Ut på skott, där bra. Var med på skottet. Tycker. Bra Alex. Bra Alex.
Tack så mycket.